gänget och välkomna till ännu en vlogg. Ja, idag ska vi ha lite kalas för Love och vi hade kalas för Love för, alltså vi har fått dela upp allting med tanke på corona. Så för några dagar sedan hade vi kalas med kompisarna, hans bästa vänner, Louis och Hugo. Så här såg det ut. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Love, han lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Idag blir det för familjen, men det blir bara farmor, farfar, farbror och mormor plus jag och Jonas då, såklart. Så vi blir inte så många, men det känns väldigt mysigt och därefter ska min mamma stanna kvar så jag kan kika av lite jobb. Men det blir bara en alltså, mysdag idag med kalas då, men inget mögvärdigt. Med tanke på att det är alltså, mysdag så ska man ju såklart på sig väldigt mysiga mjukiskläder. Och jag gör återigen ett samarbete tillsammans med Amy. Ni vet ju nu hur mycket jag älskar deras grejer. Så idag tänkte vi se upp mina absoluta favorit mjukiskläder hos dem. De har ju faktiskt så mycket, alltså himla mycket mer än bara träningskläder. De har skor, de har träningsband, de har väskor och de har mjukiskläder. Ja, ah, allt möjligt. Och jag har på mig ett par nu. Ja, älskling. Okej. Jag har på mig ett par nu som jag absolut älskar att gå runt med hela tiden här hemma nu. Och de är så här. Hur fina är de här? Alltså det är ett par höga mjukisbyxor. Jag älskar ju höga kläder, eller höga byxor. Och så är det en crop top. Nu är det också då så här. Ska du gå runt så här och alltså jag skulle inte kunna få besök nu. För ska jag ta ner någonting från någon hylla eller något, ta upp Love. Och det vill man ju inte. Och jag tror precis att jag visar brösten för grannarna här. Så det är samma, det är bara på bröst. Hur, nu går jag tillbaka till mjukiskläderna. Hur fina. Alltså jag älskar de här. Och Jonas älskar de här. Han tycker jag är lite sexig i de här. Så jag går runt på de här hela tiden nu. Nej, men jag älskar dem. Så att under veckans vlogg så kommer jag visa upp mina absoluta favoriter hos dem igen. Jag gillar ju väldigt mycket grejer och sånt. Men jag har än så länge inte beställt hem några mjukiskläder, vilket jag gjort nu. Så jag tänkte visa upp dem för er. Så att det här var ju number one espresso. Och är det så att ni återigen tycker om samma sak som jag, så kan ni ange koden Malin20 så får ni 20% rabatt på ditt köp. Det gör ju väldigt, väldigt mycket. Och ni vet ju nu, jag ljuger inte när jag säger att jag älskar deras grejer. Och då tror jag att du också kommer göra det. Men i alla fall, jag måste sätta igång och fixa mig. Han ska bli ordninggjord, kalasbarnet. Ska vi gå och köpa lite bullar och sånt? Mm, och vi ska gå och köpa lite mat till dig, för du är jättehungrig. Och mamma också. Och Jonas är iväg och tränar. Vi ses snart. Hej gänget, alltså jag hade tänkt starta den här vloggen när jag var på väg till förskolan med Love. Men när jag tryckte play så insåg jag att batteriet är här hemma till kameran. Det gör ju egentligen ingen skillnad, för den här dagen har bara börjat. Just nu står jag och gör i ordning mig. Jag ska jobba lite och spela in två samarbeten idag faktiskt. Den här veckan är mycket samarbeten, men det är extremt roliga samarbeten. Vid det här laget så borde ni veta att jag inte gör samarbeten, jag inte tycker är bra eller står för. Det är ju mycket roligare att spela in de här grejerna. Det som är lite jobbigt, det är att jag
vill ju såklart sminka mig inför de här grejerna. Det är jobbigt. Det är så jobbigt att sminka sig. Typ idag är det ju måndag när jag spelar in detta. Och det här är väldigt skönt att bara ligga i soffan och ta det lugnt. För att Lova är på förskolan och Jonas är på jobb. Alltså det finns liksom, helt ärligt när jag tänker efter nu, så är det säkert fel för alla liksom. Så jag menar inte att det är bara jag som är så här. Men det finns inte en enda dag jag bara ligger och chillar. Och jag får skylla mig själv egentligen. För att på helgerna gör man massa planer. Men det jag menar är att jag har möjligheten till att chilla, men jag gör aldrig det. Så jag får faktiskt skylla mig själv. Alltså det här, ni har ingen aning om hur mitt smink ser ut idag. Det är kanske positivt, jag har själv ingen aning. Eftersom att jag sminkar mig i kameran. Gud vad jag känner att jag är lite vimpsig. Jag är jätteledsen för det. Det var, alltså jag vet inte, jag blev typ stressad. Jag dricker för mycket kaffe. Jag dricker en kopp kaffe. Det får vara en sån dag idag. Det saker är lite kaos. Jag ska spela in 2 samarbeten nu. Jag måste dricka vatten också. Vi ses snart. Okej, alltså jag måste bara visa. Jag ska ju då spela in samarbete. Tillsammans med, oj vad konstigt ljus det är. Men tillsammans med de här jättesanna smyckorna. Och här upp till ser man ju väldigt klädd ut. Men ner till har mallan i min mjukisbyxor. Jag har alltid på dem. Alltså vad jag än gör så är det de som är på. Dessutom tyckte jag typ detta var lite snyggt. Kolla här. Alltså en kavaj, en crop top och så byxorna. Nu är det lite fläckar på, men hade de varit rena så hade jag kunnat gå så här. Säger du, Amy funkar till allt. Amy funkar till allt. Okej, okay, jag ska spela in det här samarbetet. Det kommer få stå här, tror jag. Och sen ska jag, jo, jag har beställt mat. Och vet ni vad? Jag tänkte att vi skulle prata lite då. Så vi ses snart igen. Okej, nu sitter jag och klipper ihop det här samarbetet. Det blev väldigt, väldigt bra. Jag hade inte riktigt någon idé hur jag skulle göra det. Jag vill ju verkligen att mina samarbeten ska ge någonting. Både för mig och för er. Så jag lägger mycket tid på mina samarbeten. Och det här var då ett samarbete som jag hade lite svårt. Jag kom inte på någon idé. Men det blev väldigt bra ändå. Så jag är stolt över det. Så att jag ska skicka iväg det nu efter jag har klippt klart allting. Sen har jag bara ett samarbete kvar. Sen har jag checkat av 5 samarbeten och vet ni vad, jag är otroligt stolt av mig själv. För det brukar ofta bli att jag blir väldigt stressad och att jag flyttar bort allting. Jag såhär, hur man ska säga, flyttar bort allting. Man bara, bra att du har koll mallan. Så, skickat och klart, klippt, hejå. Nu ska jag fortsätta jobba. Sitter fortfarande i mina mjukisbyxor. Alltså de är så jävla sköna, ni fattar. Ni fattar inte hur sköna de är. Fast innan jag börjar jobba så ska jag bara chilla lite i soffan. Faktiskt. Jag beställer mat, jag har nätit upp den. Det var ju synd att ni inte fick hänga på det. Imorgon ska ni få hänga med, för imorgon blir det en rolig dag. Nej, idag är det bara jobb och det är inte så kul att sitta och titta på, för jag... Ursäkta mig. Japp. Okej, ses snart. Vad gör du för något? Mat. Äter du mat? Är du hungrig? Mätt. Är du mätt? Nej. Kan du säga hej YouTube? Oj. Ska du visa dina händer på kameran? Oh, ja. Jättekladdig. Och munnen då? God morgon hörni. Idag är det tisdag. Det är en väldigt bra dag. Jag vaknade upp och tror att det känns som jag har ont i halsen. Men så insåg jag varför jag har det. Jag åt knäckemacka igår och tror att jag rev upp min hals. Mamma! Ja. Nej, gå upp. Ja. Den här dagen blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Direkt efter att jag lämnade Lobe på förskolan. För jag kände en väg dit att jag började få lite ont i huvudet. Kom jag hem.
satte mig ner och då bara smäller, alltså det smäller till riktigt ordentligt i huvudet. Så jag gick in och började, så började jag må väldigt, väldigt illa. Så jag gick in och tog en dusch och bara satt på golvet och var så här, försökte andas direkt från duschen. Jag åt också en glass där för jag tänkte att jag kanske behövde få in lite typ socker eller något. Och sen så gick jag rakt in från duschen till sovrummet och där har jag legat och bara andats typ. Det liksom gick så pass långt med mitt huvud att jag tänkte att jag skulle ringa ambulansen för att jag trodde att det är något riktigt illa liksom. Jag har varit så här ett bra tag nu. Sen har jag migrän, men jag har nog aldrig, alltså aldrig någonsin haft så här ont i huvudet. Så den här vloggen blev inte alls som jag hade tänkt mig. Jag hade ju massa planer idag och jag hade massa planer imorgon. Planerna imorgon är inte inställda än. Men vi får se. Alltså sen sist jag blev dålig, eller jag var nära på in i väggen. Sen dess har jag lärt mig att jag måste lyssna på min kropp. Jag ska få fortsätta vila här. Jag tror Love och mamma kommer hem när som helst. Jag hade tänkt städa innan de kom, men jag, nej. Nej. Kroppen säger nej. Åh. Men vi ses om en stund. Det var roligt. Okej, mamma och Lova gick ut och lekte utomhus. Och jag tänkte att jag kanske ska gå ut och göra dem sällskap. Lite luft ska det liksom inte. Det här är sån här moisturizing face spray från Clinique. Alltså det är inte lite sjukt. När jag satt upp mitt hår, lite face spray, lite kräm och så har jag upp med ögonbryn. Och sen känner jag mig ready to go. Jag gillar den känslan, det går liksom väldigt fort. Tills att jag känner mig snygg. Då ska vi se. Träningsbyxor. Nu får ni stå där. Träningsbyxor är någonting jag alltid har på mig. Framförallt Amins grejer. Ni bara, ja, sluta tjata om Amy. Men jag har faktiskt beställt hem ett par helt vanliga plain svarta träningsbyxor från dem. Jag har ju alltid haft deras rippar innan. Och ett par andra som är så här, står Amy ganska stort på dem. De är helt plain svarta och extremt sköna. På mig nu! Oj, djur. Vad ska jag på mig sen då? Så, vet du vad? Helt vanliga plain. Och någonting som jag faktiskt inte ens visste förut bara för några dagar sedan, det är att Amy har ju faktiskt träningsskor. Kolla på dem här. Hur jävla snygga är inte de då? Och de är så jävla sköna. Kolla här. Och självklart i färgen espresso. Mila. Och jag vill bara påminna er om att faktiskt använda min kod Malin20 så får ni 20% rabatt. Och ja, allting är såklart i samarbete med dem. Men det är ett otroligt stolt samarbete med dem. Så ni behöver inte tycka att jag tjatar. För det gör jag inte. Bara lite. Lite bara. Nu ska jag ut och lägga med mitt barn. Vi ses snart. Har du sett mina nya skor? Ja, de är jättefina. De är assköna. Är de det? Mm. Alltså verkligen jättesköna. Vad har du köpt dem då? Det är Amins. Ha? Amins. Ja. Finns i grön, svart. Rosa. Hur visste du att de fanns rosa? Jag ska boka vid. Ja, det är kallt ute. Det är kallt. Och byxorna och skorna. Skorna också. Du är supersmutsig. Får se. Och vad har du ätit? Mimi. Har du ätit Louis? Ja. Jaha. Var han god då? Var Louis god? Du åt sten va? Och jord. Mm. Gott. Får man göra det? Nej. Nej. Man äter ju bara mat. Korv och pasta och sånt. Nej, min pasta. Din pasta, ja. Ja. Så, oj. Do it.
idag. Ni undrar säkert hur det gick. Hittar du ingen mer? Ska mamma hjälpa dig? Det gick väl sådär med att lägga honom. Och våran rullgardin i våran så har de gått sådär. Så det är jätteljus så det kommer inte att gå så. Titta här inte. Vara vaken till Jonas kommer hem. Det är ju perfekt, kan Jonas ta över. Så nu ska han rädda upp alla sina bilar här ute. Här är det till. Är det fler? Ja, så gick till med läggningen idag. Ja. Det var inte här jag hade tänkt avsluta min vlogg alls. Men jag har blivit superkyl. Det är inte corona, jag har kollat detta. Så det här blev ju inte så bra. Jag tänker att det här får bara bli en mellanvlogg. Nästa vlogg blir mysig. Jag måste lära mig att kolla i kameran, jag kollar på mig själv hela tiden. Så här blir det ibland, livet händer. Så säger jag hela tiden. Men ni hör ju, så att jag känner att jag avslutar den här vloggen, annars kommer det inte bli bra. Tack ändå för att du tittar, det betyder jättemycket för mig. Och glöm inte nu, på Amin, att ange koden Malin20 så ni får 20% rabatt. De har jättehärliga mjukisset, skorna är helt underbara. De här byxorna är därifrån. De är i Sammet, ser man det? De är så extremt sköna, jag känner mig som intäkt delar jag. Så här ser de ut. Så de är också höga. Ja, de har ju inte bara träningskläder utan de har så himla mycket mer. Så glöm som sagt inte koden. Sen ska jag ge en fantastisk helg. Vi ses nästa vecka. Krya på mig. Jo, vet ni vad ni kanske skulle kunna få se? Idag fick jag ju ska jag fota för Gina Tricot. Det kan man se lite klipp därifrån. Så här ser en arbetsdag ut. Puss!